jag undrar just om jag skulle stöta på dig här, Potter. Jag antar att du hade väntat dig någon annan. Men det är jag, rädda, stannande, professor Quirrell. Du är alldeles för fågris för att vara kvar bland de levande. Flipendo! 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 Potter, du kommer inte att lyckas igen! Ni är inte tillräckligt stark. Jag är stark nog för det här. Använda Flipendo, så du faktiskt kan bli delen av
Dumbledore log. Det som hände nere i fängelsehålorna mellan dig och professor Quirrell är en absolut hemlighet, sa han. Så hela skolan känner förstås till det. Stenen var förstörd, men Harry fruktade ändå att förlusten av den inte skulle stoppa Lord Voldemort från att återvända. Dumbledore nickade och delade hans ord. Men ändå, Harry, även om våra strider bara fördröjer Voldemorts återkomst, så kanske han aldrig får tillbaka makten, om vi har tur. Så stenen är borta, sa Ron till sist. Harry nickade och tyckte att det var skönt att slippa det. Sen plockade Ron fram ett helt nytt kort med berömda häxor och trollkarlar som han gav till Harry. Nu har du hela serien, Harry, sa Ron. Harry var överväldigad. Harry gick ensam ner till avslutningsfesten den kvällen. Stora salen var utsmyckad i grönt och silver för att fira att Slytherin hade vunnit elevhemspokalen. När Harry kom in tystnade rummet. Han satte sig mellan Ron och Hermione och försökte strunta i att de andra eleverna stirrade på dem. Elevhemspokalen, började Dumbledore, går till det elevhem som har fått flest poäng. För tillfället ser det ut att vara Slytherin. Vilda applåder och hurrarop utbröt vid Slytherin-bordet. Men, fortsatte Dumbledore, som tack för Mr. Harry Potters stora sinnesnärvaro och enastående mod utdelar jag 60 poäng för Gryffindors räkning. Harrys bord exploderade i jubel och applåder. De extra poängen gjorde att Gryffindor hade vunnit elevhemspokalen. Det var den bästa kvällen i Harrys liv. Bättre än att vinna i Quidditch eller julafton eller att besegra bergatroll. Han skulle aldrig någonsin glömma den här kvällen.